Ja, det vi vet i nuläget är att ett antal skott är avlossade in i lokalen, eventuellt från två vapen. Kan också vara ett vapen. Det får den tekniska undersökningen utröna vad som har skett på platsen. Men gärningsmannen flyr efter platsen till fots och oklart om han har haft något fordon i närområdet eller med gärningsmän utanför. Hur var gärningsmannen klädd? Vi har i nuläget inga uppgifter om klädseln. Däremot var han maskerad med någon form av Halloween-mask i typ av äldre gubbansikte som han hade på sig. Lite oklara klädesuppgifter i nuläget. Vad vet ni om den döda mannen? Är han känd av er sedan tidigare? Mannen är inte fullständigt identifierad ännu, men vi har uppgifter på ett tänkbart offer, och det är en man i 30-årsåldern. Och är det den mannen så är han känd av oss sedan tidigare för lite diverse brott.